Stefan Adman är det som tränar har vi här. Vem har vi här då? Lisa Adman, Stefans fru. Hur tror ni att det här gick? Ja, är vi två så är jag jätteglad. Alltså, absolut. Magiskt. Magiskt om hon är två, hon är så duktig. Hon har rest 5 timmar på båten idag så vi är jättenöjda om hon är två. Men ni är inte två. Är det sant? Är det sant? Det stämmer. Det är en bra hejaklack ni har med er. Ja, vi har ju ett helt gäng helstegare som är här så jag hoppas att de kan få åka med fram då. Ska ni hoppa med fram då? Vad är det som rör de här känslorna? Orkar du berätta? Vad sa vi? Vi har varit med och dratt ut henne som föddes och gjorde det med hennes mamma gjorde vi det och allting så att vi har haft både mamma. Kom vinna här. Nej. Ni åker alltså från vi vann med Bojan här på Elitloppsfredagen 2018 men sen så kraschade hon tyvärr som 4-åring så hon gick till haven då. Och nu har vi fått den här då så det är skithäftigt. Ni kör utan käkräm och hästen bara springer. Ja, hon är så fantastisk den här hästen. Hon är så fin i huvudet och så härlig att ha att göra med i allt. Helt fantastiskt. Då. Så det är, vi väntar med de andra grejerna. Vet du vad mer som är fint? Nej. Dina känslor. Ja, det här är så otroligt. Jag kan inte vara det ännu så. Åk till vinnarcirkeln nu. Grattis. Tack så jättemycket. Tack.